En information som jag tänkte ge, men det visade ju Anders redan. Vi har ju fått ett sänkt kommuntal för att ta emot dem, alltså när det gäller antalet nyanlända som vi ska ta emot för 2017. Det var ju 359 som vi skulle ta emot enligt de tidigare uppgifterna och nu är det 276 och det såg vi på den bilden som Anders Kronqvist visade där i början då. Jag kan också komplettera den informationen att den första modulen som är tänkt då, enligt den här planen då, som ska byggas på Häggvägen i Handen är nu igångsatt och ska vara färdig till sommaren.